Mitt namn är Roland Johansson, handläggare på Arbetsförmedlingen i Arvika. Jag jobbar här sedan sommaren 92 och känner att jag har mer att ge för varje år som går. Jag har känt Stoffe sedan lekskolan då. Vi har ju kört moppe tillsammans och grejer så att jag har ju känt han ett tag. Men det var ju först 97 då när jag blev handledare åt han som vi lärde känna varandra noga då, om man säger så. Det är det första jobbet som jag förmedlade åt Stoffe. Det var ett jobb åt Stadt, hotellet. Hela handlingen skulle ljudläggas för att skapa en modernare atmosfär då. Och det gjorde han ju galant det. Ja, det var 2009 som jag fick detta. Jag är ansvarig för kulturgrejer här i Arvika då. Så här på Arbetsförmedlingen i alla fall då. Det visste inte hela. Och där fick vi de här grejerna. Och det är ett underlag från 9 till 2013. Och där hittade jag en grej som jag tänkte stoppa med en gång. Ska vi se här då. Vad var det? Här var det. Toner under jorden. Och då tänkte jag direkt på Stoffe. Det var ju precis det han har gjort tidigare ja, med Statoil. Efter Stockholms lokaltrafiks styrelsebeslut 2009-01-07 ska ett kulturprojekt med arbetsnamn Toner under jorden projekteras. En eller flera kompositörer ska under perioden 2009-2013 tonsätta 100 tunnelbanestationer i ett projekt under ledning av SLs kultur. Ja, jag vart ju jätteglad när Roland hörde av sig. Det var ett tag sedan sist. Och nu hade han en ny jättehäftig grej på gång, sa han. Så att jag fick ju komma upp till hans kontor. Han ville inte ens säga i förväg vad det var. Utan han lät jätteglad och jätteupphetsad kan man säga. Så visade det sig att det var det här Stockholmsprojektet då, Toner under jorden. Under perioden april 2009 till maj 2010 kommer SLs ledningsgrupp att ta emot ansökningar. Projektbudgeten är beräknad till 3,2 miljoner kronor. Jag tycker det är inte görgött att Stoffe och jag har fått det erkännande som vi har fått den då. Det är ju, Stoffan är ju en konstnär själv. Han ska ju inte stå på en mack och sälja videofilmer och bensin och sånt dret. Han är en riktig konstnär. Men det är ju skönt att även någon ifrån en liten stad som Arvika kan få komma ut i världen och göra något bra. Inte bara sitta och dra fötter efter sig på en liten sketstad. Så det är jämt görgött det. Jag gillar det. Roligt projekt. Det var några år sedan det där. Men ja, som sagt var, det här kortet är ju inte taget i tunnelbanan. Det ser man om man tittar lite närmare. Utan det är ju ett gammalt kort från någon påskfest som jag var på det här. Men ja, det är i alla fall den första artikeln de skrev i, ja, de har ju bara skrivit i Värmland. Men det är lite extra speciellt såklart för hemorten när någonting händer, någon kommer därifrån och lyckas med något. Så att, ja. Det här är alltså de stationerna jag jobbar på just nu och framförallt de som jag har fått någon form av tanke om eller har något annat problem med eller någonting sånt där, så att man försöker få inspiration, försöker samla de här i mitt eget händigt komponerande system för att liksom samla tankarna och försöka få inspiration. Så att, och sen när man är klar med då kan man plocka ner den helt enkelt sådär. Inte jag klar med den här, men ja, man förstår ju principen. Det känns alltid skönt varje gång man får plocka ner en lapp här och inte när de trillar ner av sig själva. Så här är liksom en del av min arbetsmetodik kan man säga. Det är alltså 100 stationer prick och ja, det är ganska många och alla har sin egen olika feeling, alla har sin egen känsla. Det märker man när man går ut och speciellt när man går lite i området runt stationerna. Hela blå linjen gick ju först i baktakt, tänkte liksom så här lite skönt gungande groove så, men
när jag väl kom till Rissne så kändes det helt fel. Så nu får jag göra om hela blå linjen och börja om från början. Och samtidigt, det är ju vissa stationer som är flera olika linjer. Alltså T-centralen är ju absolut värst. Det är blå, gröna, röda linjen som möts i ett. Men även Fridhemsplan till exempel och även Slussen och sånt där det finns flera linjer som möts. De är lite extra knepiga. Man måste få det här utbytet och mötet av när de här... Så det känns som att de verkligen går ihop och blir en helhet. Jag tänker mig att förmodligen så kommer man väl att göra resor precis som man kan göra konstsafari i tunnelbanan nu. Så kanske man kommer att kunna åka runt och lyssna på mina låtar. Jättebra. Nej. Svårt det ska vara att få till. Ja, det är inga ljuva toner men det funkar ju liksom för vissa disharmonier och sånt där ändå kan man tycka. Och de som kan det, de är ju helt... Fan, jag borde hitta någon som kan spela på den ordentligt. Det hade varit hur fantastiskt som helst. Så, alltså det är ju så... Det är verkligen jättebra att ha alltså man kan ta trummorna direkt in i datorn till skillnad från ett vanligt akustiskt trumset så kan man ju få precis in allting med en gång och man behöver inte jobbiga uppmickningar utan det går alltså på midi rakt in i datorn liksom och sen så har man upp det och kan bara Det här är alltså loopen som jag har jobbat på till Fridhemsplan. Lite så här Star Wars Cantina influerat där olika kulturer möts och sånt. Men jag får inte riktigt till. Det är någon ton som saknas i själva mixen här som jag försöker alltså. Försöker hitta vad det är som är den saknade lilla tonen som man vill ha in. Men i stort sett är den klar. Den är nästan färdig nu. Det ska bli jätteskönt att stänga den. Då är vi alltså på Vretens tunnelbanestation. Och jag har med mig Adam idag som jag har träffat. Såg en spelning för ett tag sedan här med ett jävligt coolt metalband. Jag tänkte att de kan vi nog använda på den här stationen. Jag känner att den är här kubistiska, tomma, lite dödsaktiga, Norén. Men ändå det finns, när det är som bäst här så är det ändå en riktig puls. Du har stockar borta i väskan där. Kan ta Jag är rädd att hur det den låter. här är För då är man inte i vägen om jag kan till och med Nej, det här lär ju funka. hålla den så typ. Ja, just det. Men det där låter väl bra? Det låter ganska bra. Ja. Ja, för det där kan vi nog få till på en China, va? Ja, tror du det? Jävligt nice. Jag tror det. Jag tycker, alltså det här tar vi med oss. Ta lite till för ett riktigt bra Ifall det är ljud. olika Prova på den den vita svarta. biten också. Ja, Det visst. var lite olika klang. Det är ganska dovt. Ja, Ännu dovare. mer så. Ja, den här stationen är ju bara öppen på rusningstid på dagarna och så även så här på helgerna så man kunde få komma in och jobba lite grann i fred och få en bra ljudbild. Men jag hade tänkt med någonting sånt där riktigt ösigt över den då, kanske någonting i stil med Napalm Death eller liknande så jag ska verkligen ösa på riktigt hårt. Vreten! Tom station! Vreten. Det har ett hård klang till själva ordet vreten. Vreten, också. ja precis. Ja, det är inte som midsommarkransen.
Nej, men alltså... Va? Och det är så mycket pengar, 3,2 miljoner. Vi är lite rädd för, eller styrelsen kan vara rädd för dålig publicitet runt det här också. Det är ett stort projekt och... Jag har ju lagt ner jättemycket tid på det här projektet nu och vi hade ju ett avtal. Ja, eller hur? Och det vet vi om och vi tänker på det. Men du måste också förstå att det här handlar om Stockholms stad och det kan bli mycket dålig publicitet om vi gör det här på fel sätt. Om jag ringer dig på tisdag. Tisdag funkar det? Tisdag funkar. Då får jag lite tid på mig på min sida. Ja, okej. Ja. Bra, men då säger vi så. Det gör vi. Ha det bra då. Ja, du med. Ja, man har ju rätt mycket att göra och man ligger ständigt efter. Men samtidigt så är det är ju så lätt att bara lägga sig i soffan och kolla på en film eller ta ner man hittar en serietidning kanske när man försöker få något gjort och så börjar man bläddra i den och vips har det gått någon halvtimme. Eller något tv-spel eller något annat sånt där. Det finns alltid någonting som drar. Det är ju så konstigt när det roligaste man vet är att skapa musik och man har så här fått uppleva sin dröm. Man har hittat drömmen att kunna göra det här. Just då så är allt annat helt plötsligt roligare. Det var det ju inte innan. Vad beror det på? Det är jättekonstigt. Har ju en Ulf Malmros-mapp såklart. Vem har inte det? Och så jättekonstig inledning den där också. Den har ju ingenting med resten av filmen att göra. Men den sätter tonen rätt fint ändå tycker jag. Han är ju lite av en idol. Malmros. Man kunde skapa någonting i den klassen. Då hade man sitt på det torra. De flesta looparna på stationerna försöker hålla dem runt 8 minuter långa. För att vissa är kortare och sådär och någon blev lite längre. Men jag har räknat ut att om de nu är ungefär 8 minuter så kommer man, för de allra flesta resenärer så kommer man inte höra den börja om så att säga. Man hör inte samma sak 2 gånger. Och det tänker jag är en viktig del av upplevelsen. Så att jag försöker hålla dem ungefär i den längden. Nästa Bergshamra. Jag hade länge problem med just den här stationen, Mälarhöjden. Sen slog det mig, alltså de här bruna brända jorden här. Som är liksom lite öken och lite Afrika och sånt. Och sen det gröna utefter här och vatten och liksom med de här savannerna och haven runt och allting sånt. Och då kände jag att det blir någon form av afrikansk stämning över den här stationen med mycket så här härliga rytmer och sånt. Så här och gör lite ljudprover nu och sen blir det inspelning senare i veckan tror jag. Det blir skitbra det här. 1 minut kvar. Här har man lite som Afrikas regndroppar som kommer ner. Faller över savannen. De har gått ner sig helt i metalträsket. Vi sa ju som sagt var att vi ska försöka jamma lite grann på Bagarmossen idag kanske. Som sagt var lite gamla söder om Söder,
lite skitigt men ändå lite fint, uppåt, upplyftande, positivt men ändå lite... Ska vi micka symbolerna då eller ska vi... Jag vet inte. Vi provar, alltså, det blir ändå ingen slutlig tagning idag tror jag, utan vi kommer att... vi försöker sätta någonting bra, så spelar vi in till veckan istället. Prova att säga nästa Bagarmossen över det här. Nästa. Men har vi fittat dig här nu? Så. Nästa Bagarmossen. Nej. Nästa. Den slaskar du som satan nu. Nästa Bagarmossen. Vänta. Nästa Bagarmossen. Precis, fortsätt så. Det är inte helt lätt att jobba under de här förhållandena kan man ju säga. Okej grabbar, då kör vi. Ja, jo Stoffe, så här är det. Vi hade ett extra möte i torsdags, ledningsgruppen, och så hade vi konsulter inblandad och ekonomitjejerna fick komma in också. Det är så här att vi kan inte köra vidare på det här alls. Vad säger du? Jo, projektet som helhet går inte att driva vidare. Och det här beror nog mest på, och jag gillar dig Stoffe, men det finns sådana grejer, alltså som har börjat dyka upp i redovisningen, och jag kan inte köra det här vidare för att du lämnar in saker, alltså din ekonomiska redovisning här innehåller hyra av karaokemaskin och krognotor, det finns till och med systemkvitton. Alltså jag vet inte hur mycket du har jobbat med sånt här tidigare, men man kan inte lämna in sånt här. Det funkar inte. Det är väl det som avdraget till för, inspiration. Jag gillar dig, men ledningsgruppen, där har vi en hel del uppförsbacke. Och vi har haft ett speciellt möte i torsdags. Särskilt bara har vi gått igenom det här. Det är så pass stora pengar det handlar om. Och så kommer de här grejerna, småkvitton från krogar, systembolag. Mycket sprit. Bara den biten, va? Ja, jo, men du... Ja. Men det vet du ju själv, du förstår. Du måste ju förstå att det är ju en skapande process. Man måste ju minnas. Det är en tradition som går tillbaka till Bellman. Max klockan 02.30. Jag sitter här med kvittobunten framför mig. Alltså det är sådana konstiga kvitton. Du köper hamburgare mitt i natten, hyr karaokemaskiner. Mycket taxiresor har det varit, va? Ja, jo, alltså men man kan ju inte bara vänta sig att inspirationen ska finnas mellan 8 och 5 på en vardag, utan man måste ju passa på när det slår till, och man måste vara ute på nätterna om man vill få hela bilden av hur en station fungerar och hur den roterar och allt liv som finns. Så, och man måste ju äta. Okej. Ja, vad händer nu då? Vad händer nu? Ja, projektet läggs ner och jag hoppas att du har ett annat jobb på gång och lite fler uppdrag, för att här kan jag inte göra så mycket mer, va? Okej. Men vi terminerar det här då helt enkelt och så går vi vidare. Vi vänder sida som kungen säger. Men vi säger så helt enkelt, tycker jag. Okej. Ja. Hej då. Hej. Ja, det är ju klart att det är tråkigt att kastas ut på gatan på det här viset. Men ja, det absolut värsta är återbetalningskravet på de sakerna som inte gick igenom i bokföringen. Det var ganska mycket som de inte ville gå med på att betala. Men det viktigaste är att man inte låter sig slås ner. Man får hålla ett glatt och jämnt humör. Min förhoppning är ju ändå att jag på något vis ska kunna jobba vidare med tunnelbanemusik jag jobbar vidare och gör klart de här sista låtarna, och jag tänker väl försöka släppa dem på eget bolag eller någonting och
ja, förhoppningsvis kan ju det tas upp på något vis och bli en succé så att säga bakvägen. Och då ja, får man väl hoppas att det blir tyst på snåljåparna på SL. Eller ja, de kanske ångrar sig och tar upp det när de får höra hur bra det blev och allting sånt där. När det är som allra mörkast och det ser förtvivlat ut, så då gäller det ju inte missa det som finns rakt under näsan, precis rakt under fötterna på en. Så då sitter den alltså till slut, Fridhemsplan. Där är den. Jättenöjd med hur den blev. Man bara känner hur olika kulturer möts och ja, det är ett glatt uppåt tempo som bara gör en lycklig. Fantastiskt. Det blir hur bra som helst. Jag är verkligen jättenöjd.